Många idag pratar om vårt minne. Och då säger jag, vad är minnet för någonting? Ja, minnet är ju både vår förmåga att ta in information, lagra information och plocka fram informationen för att kunna använda oss av den. Från att veta vad minnesfunktionerna är för någonting så gäller det att tänka på att vi behöver träna minnet precis som allt annat under livet för att åldras på ett friskt och bra sätt med hjärnan. Och då handlar det om att få fysisk aktivitet, det handlar om att stimulera hjärnan, det handlar om att vara aktiv, utmana hjärnan. När du har fyllt 70 så ändras ditt näringsbehov. Det är därför viktigt att tänka till på vad maten du äter faktiskt ger. Två saker som förändras är ditt behov av protein och D-vitamin. Det är viktigt att tillgodose behovet av D-vitamin, näringsämnen och framförallt protein för att bibehålla muskelmassan men även orken i vardagen. Men viktigast av allt, se till att njuta av maten som du äter.